Välkommen till den här presentationen som handlar om att skriva referat. Det här är en allmän introduktion till referatskrivande och jag kommer framför allt att prata om vad ett referat är för någonting. Senare så kommer andra presentationer som mer tar upp hur man gör när man skriver referat. Innan jag går in på vad ett referat är för något så tänkte jag dock säga någonting om varför man ska kunna det här med referatskrivande. Och det är så här då att referatskrivande är en väldigt central färdighet i skolan. Vi tar upp den inom svenskämnet, men den är viktig för alla ämnen som ställer krav på att läsa och skriva. För att kunna göra ett referat så behöver du både god läsförmåga och god skrivförmåga. Det här innebär också att referatskrivande är förstås en träning både i att läsa texter och i att skriva texter. Och varför behöver vi kunna skriva referat då? Jo, för att det behövs för att sammanfatta information. Så alla ämnen som kräver att du ska kunna skriva texter som tar upp olika sorters information kommer också ställa krav på att du kan referera. I synnerhet och inom svenskämnet så krävs det här för till exempel argumenterande text och även utredande text. Okej, vad är då ett referat? Enklaste sättet att förklara ett referat är att säga att ett referat är en slags sammanfattning. Men ett referat är inte bara en sammanfattning utan ett referat ställer också lite särskilda krav på saklighet och tydlighet. Och okej, då kan man ju undra, vad är det för krav då? Och de kommer här. Kraven på ett referat är för det första korthet. Alltså ett referat ska vara kortare än originaltexten. Det är ju själva poängen med att man gör en sammanfattning, att man kortar ner en text. Det här betyder att ett referat, när du gör det, så behöver du göra ett urval av innehållet. Du behöver välja ut det viktiga i innehållet och återge det. Den här principen om korthet, den kan tänkbart krocka lite med den andra principen om saklighet. Och saklighet i det här sammanhanget betyder två olika saker. För det första, när du gör ett referat så ska du återge vad som står i texten. Du ska inte värdera det. Alltså vad du tycker om vad som står i en text som du refererar, det är egentligen helt ointressant i själva referatet. Det ska inte innehålla dina värderingar. Det finns en annan aspekt på det här med saklighet och det är att när du gör det här urvalet av innehållet så får du inte vinkla det urvalet så att originaltexten återges på ett snett sätt eller konstigt sätt. Och det här är lite knepigt. Det här är egentligen huvudsvårigheten i referat. Alltså att du ska göra ett urval men urvalet får inte vara vinklat så att den här originaltexten framstår som att den säger något annat än vad den faktiskt gör. Och det är kanske det svåraste med att skriva referat, att hitta den balansen. Ett tredje krav på referat är att det ska vara egna formuleringar. Du ska alltså inte skriva av meningar ur originaltexten utan du ska formulera det med dina egna meningar. Sen kommer de här tydlighetsaspekterna. Finns det ett krav på att du ska ange källa? Det kommer vi återkomma till längre fram. Och dessutom ska du använda referatmarkeringar. Just nu tänker jag inte gå in på vad det här betyder, källa och referatmarkeringar. Lägg märke till de här orden eller begreppen så kommer vi återkomma till dem i en senare presentation. Så, nu känner du till kraven, förhoppningsvis. Du kan testa dig själv på detta genom att fundera på hur du kan besvara de här frågorna. Varför är referat viktigt att kunna? Och vilka krav ställs på ett referat?